Hej, klockan är 15.17, Danderyd. Det är torsdag 24 oktober 2024. Igår gjorde jag film när jag var i Osbo-filmen. Så hörs lite otydligt när jag pratade där. Jag sa att, kan inte du gå hem nu? Vad sa min kusin som sa till mig? Han ville ha skärmen. Hon som bodde där, Monica. Nej, han ska vara kvar sen. Ja, var 15-16 år ungefär, min kusin. Och jag var 4-5 år kanske. Jag kommer ihåg det bra. Idag åkte Marella med Alexander både till och från jobb igen. Inte på samma avdelning, men samma tid. Ungefär samma tid. Han väntar på Marella efter jag slutat. Men ungefär samma tid. Börjar samma tid också. Hej då!